Så här, nej. Så. Vart vill ni gå då? Jag går där dit resten inte går. Vart vill ni gå? Nordkorea! Nu kommer vi då köra samma typ av spel, bara att nu kör vi 2 lag istället. Det kommer fortfarande vara turfbaserat. Ni som är nya på banan, de här 3 mittenbyggnaderna, alltså de som är i mitten här. Ni ser till exempel en med grå plåt och så har ni den med röd plåt där nere som står RR på. Det finns alltså, de här kallar vi för D-byggnader. Det står även på ytterkant här. D1, D2, D3, så att ni har 3 mittenbyggnader. I de här 3 mittenbyggnaderna så har ni den konen, vilket ni då ska ta och vända på. Så att den sidan ska alltså in i de här mittenbyggnaderna här, vända på konen för att då förstöra deras baser. Samma sak på den här sidan. På bortre halvplan där borta så har ni C1, C2, C3. Kommer ni se även när ni kommer fram till dem att det står på. Innanför dem så har ni konerna, vänd på dem. När alla konerna är vända så då är ju andra laget borta. Sen har vi en liten rolig grej nu att ni får i blåa laget, springer ni ut där och ni tror att ja, jag tror vi har alla, då ropar man game. Har man fel, att det är en som står upp, då har du losat själv. Så nu är det lite kommunikation som gäller. Så att när ni springer fram, jag vet att jag har tagit och vänt till exempel C1 där uppe, eller C2 eller C3. Vet ni att ni har det? Det var game. Då har du rätt vänt eller har du vunnit. Och sen när du dör går du bara tillbaka, köper ut igen. Jätteenkelt. Tänk på när det kommer upp här då till exempel att vänd på konen, gå över till halvbilen eller köpt över hit. Så inte här uppe till exempel creep-delen. Så att du står bara på plåten och skjuter tvärsligt här eller någonting. Så låt dem andra gå. Lite enkelt och bra. Kör vi. Blåa laget, ni börjar där på team deathmatch va? Ja. Då kör ni där borta. Blå där borta, röd där borta. Gottan! Ja, för fan!
Vi har prickskytt uppe på tvåvåningshuset. Är du träffad? Vilka träff? Mitten är sprängd! Toppen sprängd! Jag tar den också. Såg du vad såg du den eller? Full auto nu! Ni som inte varit med på Deck Domination, ni har B-huset där borta. Det är huset framför stora svarta huset. Ligger det 3 stycken röda och 3 stycken blå. Sen så ligger det en rosa rockring runt den här. Ha bild, lagfärg och lägg i. Jätteenkelt. Har du stackat 3 stycken uppe på varann, då har du punkten. Men andra laget kan komma och skjuta ner den. Vi har andra punkter bakom husvagnen här. Där uppe så har vi en hjul. I med det. Sparkar ner motorn. Jätteenkelt. Gör ni. Tillbaka. Kött ut igen. Det var inte jag. 7 minuter spel. 7 minuter. 20. Jag tar 240 bort här, ja.
Laddar om. Regnar gött här. Jag gör så här, jag tar. Jag vet inte om jag blir träffad, men jag tar den. Jag tar den här. Ja, botten har vi också. Vi har bott. Vi har 2 packar bort. Nej, där skjuter inga skott. Nej, fan, slut på skott. Jag skjuter